Vi ska raskt hoppa vidare i sändningen och vår nästa talare ska borra lite djupare i den här frågan som jag har ställt till både Olof och Oda, nämligen vad gör man när kritiskt tänkande inte räcker till i klassrummet? Christer Mattsson är föreståndare på Segerstedts institutet vid Göteborgs universitet och hans forskning kretsar kring extremism och hur vi kan bemöta det genom undervisning. Och idag är han här för att lära oss mer om något så spännande som faktaresistensens socialpsykologi. Välkommen hit, Christer. Tack så mycket. Du, tekniken funkar. Du sitter i USA, ska vi säga. Ifall det hackar lite så är alla medvetna om det. Men det verkar ju som att vi har tekniken med oss i alla fall. Det får vi hoppas. Ja, och då är det bara fritt fram för dig att köra, tänker jag. Ja, tack så mycket. Det är jätteroligt att vara här och det är ett väldigt angeläget ämne. Att vara forskare är ett hopplöst uppdrag. Varje gång man tycker sig ha kommit på någonting smart så visade det sig snart att det var ganska många som hade kommit på det tidigare. Och om det visar sig att ingen har kommit på det tidigare så brukar det bero på att det inte var så smart. Men nu har jag i alla fall ett begrepp som jag har jobbat med ett tag för att beskriva den del av världen och den tid vi lever i. Och då vågar jag påstå att vi lever i en demokraticentrisk världsbild. I högtidliga tal så brukar vi säga att vi kan inte ta demokratin för given och att varje generation måste återvinnas till demokratin. Men ändå tror jag nog någonstans att vi ser demokratin inte bara som överlägsen så att säga, och det tror jag kanske att vi har all anledning att göra, men att vi ändå ser den som någonting självklart i bemärkelsen att alla är på väg i den riktningen. Men om vi tittar oss runt omkring i världen så kan vi snart konstatera att demokratin som helhet är inte på väg åt rätt håll. 13% av mänskligheten lever i fullgångna demokratier. 70% av mänskligheten lever i fullgångna diktaturer. För några år sedan så fanns det 42 fullgångna demokratiska länder i världen. Idag är det nere på 34, så vi är tillbaka till siffror som är före 1989. Så på det sättet så ser det ju inte så lovande ut. Och nu handlar ju inte denna föreläsningen om det, utan idéer om vad vi tycker är självklart och vad vi tar som utgångspunkt för vår egen världsbild och hur det ibland kan försvåra för oss att förstå det som vi uppfattar som avvikande. För några år sedan så fanns ju nationella samordnare mot våldsbejakande extremism i Sverige. Ni kommer säkert ihåg, det leddes av Mona Sahlin. Och de hade som en slogan, ingen föds till extremist. Och efter Putins anfallskrig mot Ukraina så har tidningarna fyllts med artiklar som försöker undersöka vad som har hänt med Putin, om han har blivit galen, hände någonting under pandemin. Man ställer olika psykiatriska diagnoser på honom och försöker förstå världen genom Putins mentala avvikelser. Båda de här sätten att uttrycka sig, ingen föds till extremism och Putin gör det han gör därför han är galen, tar sin utgångspunkt ifrån en demokraticentrisk världsbild där det som avviker måste förklaras som någon form av någonting som är abnormt. Men man skulle också kunna säga att ingen människa föds till demokrat. Om det vore så biologiskt eller evolutionärt, eller hur vi nu ska uttrycka oss, att man föddes till demokrat, så hade vi inte haft en värld där endast 13% av mänskligheten levde i demokratier. Så vi föds med helt andra mekanismer och vi kan bygga samhällen som är demokratiska. Men för att människor ska bygga demokratiska samhällen så måste det någonstans komma en demokratisk impuls. Och i den meningen så tror jag inte vi ska uppfatta faktaresistens som en socialpsykologisk avvikelse, utan snarare som ett ganska alldagligt, vardagligt socialpsykologiskt sätt att förhålla sig till andra människor när vi försvarar våran
identitet. Jag tänkte jag ska visa en bild som jag visat ganska många gånger, och jag vet att ni är många som sitter och lyssnar här idag, så säkert har någon lyssnat på mig tidigare. Den här bilden är när jag är ganska ung lärare, nästan 30 år gammal, och jag är på en gymnasieskola i Gotland och håller en debatt med en ung elev som har utmanat hela skolan med sina gravt rasistiska och antisemitiska och också nynazistiska idéer. Jag kommer besegra den här eleven i den här debatten, och debatten kommer så småningom sluta i Högsta domstolen. Ja, som ni ser så är det jag som står där till vänster innan jag har blivit så gråhårig och fått långt skägg, och eleven sitter till höger, och han vet mycket väl om att jag använder den här bilden. Mellan oss så står det en overhead, och ni som är under 35 kan ju passa på att googla det. Det jag håller i vänster hand är olika overheadbilder som är olika rasistiska flygblad som delades ut under 90-talet och som den här eleven hade distribuerat. Och vad jag gjorde med de flygbladen var just en källkritisk genomgång och tittade på hur den påstådda faktan var uppbyggd och hur man kom till olika slutsatser. Och så hade vi den här debatten, och jag dekonstruerade de här flygbladen framför eleven. Och gjorde det då på ett ganska humoristiskt sätt, vilket stressade honom och vilket fick honom att säga mer än han egentligen hade tänkt sig. Och det hela slutade med att den här eleven faktiskt fälls i Högsta domstolen, och den här domen blir prejudicerande för hur man ska tolka hets mot folkgrupp. Men det här är också det sammanhang där den eleven blir radikaliserad. Han blir så småningom och är fortfarande en av norra Europas ledande neofascister. Jag ska inte tala mer om den situationen, men jag skulle vilja påpeka ett grundläggande faktum, att när vi människor interagerar med varandra, när vi talar med varandra, så gör vi alltid det i ett sammanhang. Och det vi säger och sammanhanget är alltid hopvävda med varandra, och det ena föregår inte det andra, utan de är simultana med varandra. Så människor säger inte det de säger därför de är det de är, utan när vi har sagt något, när vi har gjort något och omgivningen har varit där och fått möjlighet att värdera och bedöma vad det vi har sagt och vad vi har gjort, så utvecklas eller bildas och formeras våran identitet. Om jag växer upp i ett hem med ett homofobt språkbruk eller ett sexistiskt språkbruk eller ett rasistiskt språkbruk, så kommer det vara det språket jag tar över. I hemmet lär jag mig att tala hatets språk. Och när jag kommer till ett visst sammanhang så kommer jag med det språket. Att födas i ett rasistiskt hem innebär att jag får ett rasistiskt språk. Men den rasistiska identiteten uppstår i den konfrontation som äger rum med en icke-rasistisk omgivning, när rasismen som är normalitet i hemmet plötsligt blir en avvikelse. Så vi behöver alltid fundera över vad vi kan göra kring det här sammanhanget. Det är väldigt lätt till att vi vill reglera individen som tänker fel, som är faktaresistent, som har extrema åsikter eller icke önskvärda åsikter, och fundera på hur vi ska reglera, hur vi ska korrigera den. Men vi behöver också fundera på, jag säger inte att vi inte ska göra det, men vi behöver också fundera på vad vi kan göra åt sammanhanget. För sammanhanget och det som sägs hör ihop med vartannat. Och sammanhanget kan vara en del utav lösningen, eller sammanhanget kan bli en del utav, om vi då använder det ordet, radikaliseringen. Så själva idén att vi med källkritik och kunskaper kan lösa upp alla mellanmänskliga problem, tror jag att vi förstår att det är en otillräcklig tanke. Det är inte en fråga om källkritik eller en viss sorts kunskaper Putin behöver tillgodogöra sig för att återkalla sina trupper från Ukraina, utan det är väldigt mycket mer än det som är inblandat. Men i den demokraticentriska världsbilden så tänker vi ändå att demokratin och vårt sätt att vara och tänka och tala är det normala.
Och om vi bara anstränger oss så kommer alla komma till den slutsatsen. Det är kunskaper som fattas. Kunskaper är en del, men det är ytterligare någonting annat. I alla mellanmänskliga samvaron så kommer det alltid finnas kontroversiella frågor. Och inom forskningen om kontroversiella frågor i undervisningen så brukar man skilja mellan beteendemässigt kontroversiellt, ideologiskt kontroversiellt och kunskapsteoretiskt kontroversiellt. Det senare kanske vi kan lägga åt sidan för dagen, med kunskapsteoretiskt kontroversiellt. Det betyder att vi inte har något vetenskapligt säkert sätt att fastställa vad som är rätt och vad som är fel. Men forskningen påvisar ganska tydligt att vi blandar ihop beteendemässigt kontroversiellt med ideologiskt kontroversiellt. Det vill säga människor som har ideologiskt radikala eller extrema eller oönskade åsikter. Vi tenderar att betrakta dem som ett beteendemässigt problem och hantera dem som ett beteendemässigt problem. Inte minst inom skolan. Därför det finns en överordning i förhållandet vuxna barn, vuxna ungdomar, lärare, elever. Så att det är lätt till att vi ser på ett beteende som behöver korrigeras. Så säger man inte, så talar man inte. Vi har en värdegrund vi är överens om här på den här skolan. Och då är vi återigen helt och hållet på den arenan där det är individen som avviker som på något sätt ska korrigeras. Istället för att vi funderar på faktaresistensens socialpsykologiska sammanhang och vad vi kan göra åt det. Och då tänkte jag ska säga någonting om detta. Först och främst tänker jag att det är viktigt att man alltid får lov att säga vad man vill. Om vi ska kunna ha ett samtal så måste alla som inbegripna i samtalet få lov att säga vad de vill. Precis vad de vill. Men det finns tre begränsningar till detta. Det ena är att det får inte strida mot lagen. Och bara den punkten i sig kan ni omedelbart identifiera att den är bara meningsfull i ett demokraticentriskt sammanhang. I väldigt många andra länder, sådär 87% av mänskligheten bor, så kanske man måste säga saker som strider mot lagen för att ett samtal ska gå framåt. Så att det är onekligen kontextbundet. Men okej, vi tänker oss ett svenskt klassrum. Här får man säga vad man vill, menar jag. Bara det inte strider mot lagen. Det som är olagligt i samhället är stort är olagligt i klassrummet. Och vi kan naturligtvis i detalj diskutera när hets mot folkgrupp är hets mot folkgrupp och så vidare. Men det är en helt annan föreläsning. Men du får inte avsiktligt hetsa mot folkgrupp i klassrummet. Därför det får du inte göra i samhället i stort heller då. Den andra punkten är att avsikten med det du säger får inte vara att uppröra någon. Det betyder inte att människor inte tillåts bli upprörda av det du säger. Vi måste få lov att säga saker som är upprörande. Men vi måste kunna göra skillnaden mellan att säga saker som är upprörande och att i sig vilja uppröra någon. Om jag säger någonting därför att jag vill att du ska bli ledsen, därför att du ska känna dig obekväm eller att du ska tystas och så, då fyller det ju verkligen ingen funktion för ett samtal. Men jag måste få lov att uttrycka saker som är viktiga för mig. Och det här i sig någonting som är ett delikat problem att träna på, och jag återkommer till det i nästa slide då. Men om vi inte tränar på detta i skolan så är det svårt att veta exakt var någonstans vi ska träna. När vi idag talar om att vi lever med en ökad polarisering i samhället så skulle jag väl säga att det finns ganska lite forskning som tyder på att vi ideologiskt eller åsiktsmässigt eller värderingsmässigt är mer polariserade idag än tidigare. Det är mycket trögare processer. Att ändra våra åsikter och våra värderingar. Däremot så lever vi med en affektiv polarisering. Det starka uttryck är någonting som vi möter ständigt och jämt. Desto större anledning att fundera på hur vi ska förbereda våra elever. Att ge sig in i diskussioner där det finns starka åsikter. Men att undvika affektiv polarisering.
Polarisering mellan åsikter får lov att finnas, men den affektiva polariseringen hjälper inte till att hålla ihop samhället. Så hur ska jag kunna uttrycka mig? Och hur ska jag hitta det i mig själv, den här demokratiska impulsen, att jag vill säga något som är viktigt för mig, men jag tänker inte säga det bara för att göra dig upprörd. Och den tredje delen här är att det jag ska säga måste vara relevant i förhållande till den undervisning jag har planerat. Och det kan tyckas vara banalt, men detta är viktigt utav flera olika skäl. Vi har sett också då i forskning och i annan utvärdering att när man kommer till svåra kontroversiella frågor i skolan är detta någonting som vi ofta eller gärna outsourcar eller förlägger till temadagar, sammanhang som blir trygga för lärarna. Att undvika konfliktfyllda situationer i klassrummet genom att förlägga konfliktfyllda ämnen till temadagar eller bjuda in olika intresseorganisationer att tala om de frågorna, så får de ta den konflikten så att säga. Det är ju naturligtvis problematiskt i sig då, men samtidigt blir det ännu mer problematiskt därför att det är inte bara frågorna i sig då, menar jag, som vi ska diskutera, utan vi måste lära oss hur vi ska diskutera. Vi måste förstå hur vi kan arbeta med det här sammanhanget, helt enkelt att skapa en demokratisk impuls. Och då för att främja ett gott samtal, så har jag några stycken punkter i alla år som jag själv undervisat elever och idag när jag är verksam som en forskare och intervjua människor i extrema rörelser, så är det fortfarande någonting jag har med mig i alla möten och alla samtal. Men när jag hade elever så var detta någonting jag rent konkret undervisade dem om, hur människor rent socialpsykologiskt fungerar och några stycken grundläggande punkter som vi bör checka av innan vi uttalar oss, så att säga, eller innan vi uttrycker oss. Det är tre punkter och den första punkten är att ställa tre frågor till sig själv. Är det jag ska säga, är det sant? Och det kan ju tyckas vara banalt då, att man ska driva någon form av källkritik mot den egna utsagan. Men på en socialpsykologisk nivå så är lögnen institutionaliserad, det rutinmässiga vardagliga ljugandet för varandra institutionaliserat och också accepterat. Jag skulle till och med våga påstå att i vardagens socialpsykologi så den som kommer med små lögner för att vinna en diskussion uppfattas som ett mindre problem än den som försöker göra en källkritisk analys utav ett påstående. Eller för att uttrycka mig konkret då. Om ni tänker er att ni sitter runt ett fikabord och diskuterar, vad vet jag, Oda hade uppe det här med olika dieter. Ni sitter där och pratar om olika dieter och så plötsligt så blir situationen lite affektiv. Och då är det någon som kommer säga att, vet du vad, jag läste i Svenska Dagbladet nu i helgen. Det fanns en artikel som handlade om en forskningsstudie från Harvard där man hade visat att precis det jag säger, det är den absolut bästa dieten som finns. Och alla som sitter runt det där bordet vet om att det där stämmer förmodligen inte. Om det överhuvudtaget så har gjort en sån studie så kom den inte fram till det resultatet. Och det är högst tveksamt om det ens en gång stod någonting om detta i Svenska Dagbladet alls. Men det är accepterat i vardagen att vi säger sådana här saker för att komma förbi så att säga. Så ljugandet är inte någon avvikelse utan det är ett socialpsykologiskt smörjmedel för att få allting att flyta på. Om jag då skulle bemöta dig om du hade sagt någonting om den här studien genom att säga att då tycker jag du ska ta fram den artikeln. Ta gärna fram forskningspapret också som ligger till grund för detta så vi kan utvärdera det. Det vill säga det vi gör inom akademin på seminarier när studenter lägger fram texter, vi ber om referenser. Om vi i vardagen skulle bete oss som vi beter oss i akademin vid seminarier så skulle vi snart uppfattas som ganska otrevliga och sådär. Det här är ju grundläggande kunskaper om vi fungerar som människor och som vi kan undervisa våra elever om. Så att ljugandet är ingen avvikelse. Så därför behöver jag alltid fråga mig själv, är detta verkligen sant det jag säger? Och nästa fråga är ju då, är det relevant
det jag tar upp. Och det kan också tyckas vara en självklarhet. Men både du och jag vet ju hur det är när vi hamnar i ett gräl med vår bättre hälft och vi känner att vi är på väg att förlora den här diskussionen. Vi får kritik som är välgrundad för någonting vi har gjort. Men samtidigt så har vi kommit lite i affekt och så känner man att det känns inte rättvist. Själva kritiken är nog helt rimlig, men det här känns inte roligt att få det här skället. Så vad gör vi då? Då vänder vi gärna på det och säger, jo, ska du säga, men förra veckan så var det du som tog bilen. Eller vad det nu är vi grälar om. Det som ibland på nätet kallas för whataboutism. Den här diskussionen kan jag inte vinna, alltså talar jag hellre om någonting annat. Där jag känner att jag är på säker mark. Detta är också vardaglig socialpsykologi som vi behöver undervisa om. Och den tredje delen är att fråga om det jag ska säga, är det snällt? När jag väl står där och känner att nu är jag på väg att vinna den här diskussionen. Jag har fakta på min sida. Jag har lyckats undvika whataboutismen. Och nu kommer jag med mitt avgörande argument. Hur är jag som människa då? När jag framför det. Det är väldigt lätt att vilja triumfera. Och du vet ju själv hur det känns när man har gjort ett nederlag. Så om jag är på väg att vinna en diskussion. Vad kan jag göra för att den andra ska vara bekväm i det? Och det är ju någonting som också är väl värt att fundera över. Ofta är det väldigt enkelt genom att säga detta. Jag tyckte det var en jätteintressant diskussion det här som vi hade. Jag lärde mig en hel del på det. Och det märks att du är van vid att diskutera. Det var jättekul det här. För det affektiva som kommer in i de här diskussionerna, det är ju känslor. Och känslor är ju budbärare av mänskliga behov. Och de här mänskliga behoven behöver valideras. Så om jag märker att du är upprörd och sådär, vad kan jag göra för att validera din upprördhet och vad kan jag göra för att du ska känna dig bekväm och icke förminskad i det samtalet vi har. Den andra delen är då att gå in i varje samtal med inställningen att att jag kan ha fel. Inte så att jag tror att jag har fel i sak, men det är någonting här jag inte har förstått. I alla år som jag har arbetat med och intervjuat och forskat om människor i extrema rörelser så är det en självklarhet att jag behöver fundera på vad är det jag inte har förstått här? Vad är det som är angeläget för dem? Varför har de gjort de livsvalen de har gjort? I den stunden jag slutar och fundera på vad det är jag inte förstår och vad jag vill förklara för den andra så upphör det omedelbart att vara ett samtal och blir en debatt. Och debatten har ju verkligen sin plats i en demokrati. Men debatten brukar ju sällan vara en bra form för att avgöra vad som är rätt och fel i ett visst sammanhang. Precis som Olof säger, lika lite som kunskap är någonting som kan handlas på en marknad eller avgöras av marknadskrafter. Så är ju inte heller nödvändigtvis så att kunskap kan avgöras genom en debatt. Vem som har mest power med sig in i diskussionen. Däremot är ju samtalet, det vetenskapliga samtalet, det vardagliga samtalet. En ganska bra form för att värdera vad som är rimligt och vad som inte är rimligt. Men samtalet är helt och hållet beroende av att jag är kvar i upplevelsen och nyfikenheten på att undersöka vad jag själv inte har förstått. Och den tredje delen är att uppmuntra de elever som vi undervisar att alltid lyssna på den andres bästa argument. När vi slutar lyssna efter de bästa argumenten och börjar leta efter de sämsta argumenten, då är vi kvar i debatten. Jag försöker hitta svagheterna i det du säger för att triumfera. Men om jag vill förstå dig, om jag vill förstå vad som driver dig, så måste jag göra mig nyfiken på
vad finns det för rimlighet i det du säger? Dels vad är det för behov detta är uttryck för? Och vad är de allra starkaste och viktigaste argumenten du gör uttryck för? Så avslutningsvis, jag brukar kalla det här, och vi är några stycken som kallar det för empatisk nyfikenhet. När vi kommer i konflikt med varandra, när vi blir sådär faktaresistenta och sådär, då är vi ju i en coping. De flesta känner nog igen den här copingen i form av aggressivitet när det hettar till i diskussionen. Men aggression är bara en, alltså attack är bara en utav tre vanliga copingstrategier. En annan copingstrategi är ju freeze. Att man inte säger någonting överhuvudtaget, att man låtsas om, att man inte är en del av samtalet. Och flight, att fly undan, att vilja föra över frågan till någonting annat, i en annan strategi. Jag tror vi märker den affektiva polariseringen just när den är på attack, när den är aggressiv. Men vi måste också då tänka på att den också kommer i form av att folk ger upp och vara med i diskussionen, är tysta eller försöker undvika. Så den empatiska nyfikenheten tar sikte på att ge eleverna en ökad möjlighet att förstå sig själva. Det jag nu talar om är inte bara att undersöka källkritiskt de olika påståendena som man framför, utan att man ges möjlighet att fundera över varför är detta viktigt för mig? Varför känner jag som jag känner kring de här frågorna? Jag måste förstå mig själv. Det andra är, och som väver ihop mycket väl med vad Olof säger, att acceptera att vi lever i en multikomplex värld där vi inte kan få svar på några helheter eller någonting som är komplett, utan vi lever i en fragmenterad tillvaro som vi bara delvis kan ha perspektiv på. Men det allra viktigaste och det som är kärnan i det jag talat om idag, att hjälpa våra elever att öka deras förmåga att göra sig förstådda så som de önskar bli förstådda. All min erfarenhet utav de här affektiva diskussionerna och faktaresistensen är att de uttrycks utav individer som inte riktigt förmår att säga det som de skulle vilja säga på ett sådant sätt att de blir förstådda så som de vill bli förstådda. Och då har samtalet väldigt små förutsättningar att lyckas. Tack för det. Stort tack, Christer. Klockan börjar närma sig 4, men jag vill ju såklart ställa någon fråga till dig också. För er som måste gå så kan jag lugna er. Hela det här eventet kommer ligga på Internetstiftelsens YouTube-kanal i efterhand om ni måste smita iväg nu. Men Christer, jag fastnar ju på den här overhead-bilden och funderar lite på hur har liksom den här faktaresistensen, socialpsykologi förändrats över tid i och med att vi blir allt mer digitala och sköter våra diskussioner och debatter på nätet? Ja, på väldigt grundläggande sätt skulle jag säga. Vilket gör att den här frågan är väldigt angelägen. En av sociologins stora 1900-talstänkare, senare hälften, Goffman. Goffman brukar tala om backstage och frontstage, hur vi som människor beter oss när vi är frontstage och hur vi beter oss när vi är backstage. När vi är frontstage eller när vi är onstage, då har vi roller i ett visst sammanhang som vi företräder. Man företräder inte bara vem man själv är, utan man företräder kanske det yrke man representerar eller någonting annat då. Och som begränsar hur vi uttrycker oss, vad vi uttrycker, vad som är meningsfullt att tala om. Backstage har vi ett helt annat sätt att tala. Där kan vi tala illa om varandra eller där kan vi skämta på sätt som vi inte kan göra från stage. Det här är ganska intuitivt för oss alla, men är helt och hållet grundläggande för att förstå hur vi fungerar som människor.
Och också inte minst då, vilka är det som har traditionellt har varit utstängda från viktiga, inflytelserika backstage-scener så att säga. Men det som sociala medier har gjort är att det har åstadkommit en stor förändring i att det som är traditionellt backstage-beteende, så som vi talar backstage, gör vi plötsligt frontstage. Vi beter oss som om vi vore backstage, för sociala medier är frontstage. Så det som sägs är inte nödvändigtvis någonting som inte har sagts tidigare, men det sägs i sådana sammanhang att det får välja konsekvenser. Det blir hörbart för dem som normalt sett inte skulle höra detta. Och med detta finns det vissa fördelar men också uppenbara nackdelar. I grund och botten förändrar det mänsklig socialitet, vilket gör att det vi talar om här idag är oerhört viktiga frågor för överskådlig tid framöver. Tack Christer, det får bli dina sista ord. Vi måste avsluta tyvärr.